Nu så ska vi ta reda på vad morgonshowen ska handla om denna vecka som kommer. Böcker! Yay! Och jag älskar att läsa. Jag har läst så mycket böcker. Men vet ni vad jag älskar ännu mer? Just nu i alla fall. Det är att lyssna på böcker. Alltså jag lyssnar på ljudböcker hela tiden. Vart jag än går och vart jag än står och vart jag än gör. Förutom just nu när jag är här med er förstås då. Men det är ju så här. Att läsa, det är, kan vara lite knivigt. Det tar lite tid innan man lär sig läsa. Och det är kämpigt för alla. Men det kan ju vara så när man börjar skolan att man märker att de här bokstäverna som ska bilda ord och meningar inte riktigt gör det för en. Och man märker att ja, men jag har faktiskt svårare för det här än vad mina klasskamrater har. Då kan det vara så att man har läs- och skrivsvårigheter. En form av det kallas dyslexi. Och det vill jag veta mer om. Och vi ska börja med, för att ta reda på lite fakta, att titta på en film som Olivia har skickat till oss. Hej, jag heter Olivia, jag är 9 år. Jag är dyslektiker och det som är jobbigt, det är när alla kompisar läser så fort och jag läser så långsamt och det är jobbigt. Och sen till så när man ska läsa, när jag ska läsa, då så hoppar texten omkring som liksom, det är svårt att förklara, men den hoppar omkring. Och det som är bra det är att man kan lyssna med på band och man kan lyssna på dator. Och så finns det en app som heter Legimus. Och den kan man nästan låna alla böcker som finns på biblioteket. Och min mamma, hon brukar säga att om man, de som har dyslexi är ett steg närmare kungen. För att han har ju också dyslexi. Det är bra. Just det, tack för den filmen. Ja, våran kung har ju faktiskt dyslexi, det stämmer ju. Det är många, det är ganska vanligt det här. Det här som Olivia berättade om, att bokstäverna liksom hoppar omkring, var det så hon sa? Det ska jag tänka på nästa gång jag träffar någon med dyslexi. För då förstår ju jag mer hur det är när man försöker läsa. Då kan man förstå lite bättre. Och nu så ska vi få en annan tittarfilm här ifrån Filip. Den kommer här. Ska vi se vad han har att säga om det här. Hej, jag heter Filip Persson och är 10 år. Jag fick veta att jag hade dyslexi i höstas. Då får jag jobba i en liten grupp där jag får träna, läsa och skriva. Om jag behöver, om jag blir så här, lite trött och så, då kommer min lärare fram och hjälper mig att skriva det som jag säger. När mina klasskamrater läser heter det vanlig bok så får jag lyssna på ljudbok. Det är det som, ja. Hej då! Hej då! Ja, men det är ju helt perfekt. Om man har en förstående lärare som gör att man får lyssna istället för att läsa. För det är ju, så kan man ju också lära sig. Vi har en till film från Malte. Kolla här. Hej, jag heter Malte Asperund och jag har dyslexi. Och jag tycker att alla med dyslexi ska få lyssna på det de behöver lyssna på. Och ha förstående lärare. Och jag lär mig allt genom att lyssna. Bra. Precis. Man finns ju massor med sätt att lära sig saker och ting på som inte är just att läsa. I morgonshowen denna vecka så handlar det om böcker. Och den här morgonen mer specifikt dyslexi. Och vad det är för någonting, det ska vi få veta mer om nu när vi säger välkommen till Vera Nord! Våran gäst! Hej! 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 Välkommen till morgonshowen. Tack. Varsågod och sitt. Tack. Och nu är ju du här för att det är jättetrevligt. Ja, du är här. Ja. Men även för att du har ju dyslexi. Mm. Så då vill vi höra, så här, vad är det för någonting? Berätta. Alltså, det finns massa så här olika grader. Man kan ha svårare, man kan ha enklare för vissa grejer och sånt. Men jag har ganska svår dyslexi. Jag har svårt med att läsa, skriva. Och så har jag svårt med engelska och språk, liksom, att lära mig nya språk. Mm. Så det är det, ja. Men ofta så brukar det typ spilla över lite på att jag kan inte riktigt hålla ordning på allting och sånt. Ja. Så det är massa sådana grejer också. Mm. Men nu är du 13 och ja. Du fick veta att du hade dyslexi när du var i 9-årsåldern. Ja. Kan du komma ihåg hur det var då? Vad var det som hände liksom? Och hur... Ja, men
Alltså innan, jag tänkte inte på att det kan kanske vara dyslexi. För det är liksom så här ärvligt. Min mamma och min mormor har det. Så då tänkte jag liksom inte på det så här. Nej. Utan jag märkte att, eller jag märkte inte, men mina lärare och sånt märkte att ja, men jag hade svårt med att läsa. Och typ, jag blev liksom så här lite arg för att jag inte kunde. Och, frustrerad såklart, ja. När det inte går. Ja, men alltså det var liksom så här, men jag tänkte inte på det. Jag visste inte ens vad det var. Nej. Och när mamma, då behövde vi göra en utredning. Och så kom mamma hem och bara, ah, men Vera, du har dyslexi. Jag bara, ah, okej. Okay, typ. Och fortsatte med det jag gjorde. Men nu skulle jag bara, nej. Ah. För nu vet jag vad det är. Alltså, är det jobbigt att leva med det här, tycker du? Är det liksom... Ja, alltså såklart. Hur påverkar det dig? Det påverkar ju hela, alltså det påverkar ju när man... Alltså när jag läser, det påverkar skolan. Ja, såklart. Men det finns, man kan väl lära sig på andra sätt än att skriva. Men du vet, jag måste bara säga en sak. Vi har faktiskt fått en tittarfilm från Leia. Vi ska bara kolla på den för att se. Hej, jag heter Leia och är 10 år. När jag försöker läsa en bok, då snurrar alla bokstäver runt i hela boken. Och alla ljud... Så det är jättesvårt att koncentrera mig på själva boken. Ja, så då, Leia säger att för henne så hoppar bokstäverna runt. Ja. Och nu har jag skrivit ett ord här, lejon. Ja. Kan inte du, Vera, beskriv hur du ser det här ordet eller hur du läser det liksom? Ja, men alltså, nu vet jag att det står lejon. Men om jag typ skulle öppna en bok direkt och liksom så här, ja, se det, då skulle jag ju... Alltså jag skulle typ se det så... Så bokstäverna flyttar, ja, men de flyttar på sig. Man kanske läser så mycket och sen kanske man hoppar ner en rad och bara, men hallå, det här, vad händer med det? Så man hoppar rad. Okej. Då är det inte så lätt att koncentrera sig och läsa en bok. Nej. Men du, som sagt, det finns ju andra sätt att lära sig saker än att läsa. Du har något knep, berätta. Ja, men jag brukar göra typ små... sånger eller vad man ska säga. Som jag typ ska lära mig multiplikationstabellen eller så här, sjöar eller något sånt. Då brukar jag och min pappa typ hitta på en melodi och så sjunger vi de här om och om igen. Så det är så jag lär mig. Bra där, minnesknep. Och jag vet att du sjunger ju också och gör musik och sådär. Och nu ska vi få titta på ett litet klipp som du spelade in för några år sedan. Den heter Dyslexi är bajs. Kommer här. Ja, det svänger! Vad roligt! Ja, jättehärlig låt måste jag säga. Tack. Här sitter jag med Vera Nord och vi pratar dyslexi. Och jag kom på någonting som jag är väldigt nyfiken på. Hur är det för dig i skolan? Jag har precis bytt skola. För att i min gamla skola så fick jag inte så, alltså jag fick inte så mycket hjälp. Det var vissa lärare och sånt som jag fick hjälp av, men det var... Det är liksom det är bara en sak som kan, det gäller bara en sak som kan göra så att man trycker ner någon. Så, och för att jag har liksom dyslexi och jag har väldigt dåligt självförtroende, så behövdes det inte så mycket för att jag liksom bara skulle sjunka ner på botten. Och då räckte det liksom med att dina lärare, eller att det var någon enstaka lärare som inte förstod det här och som inte gav dig det självförtroende som du behövde. Ja. Så och liksom, då bytte du? Då bytte jag. Och nu går jag i en dyslexiskola i Solna. Och den är jättebra. Jag får väldigt, väldigt mycket hjälp. Och... Och dina kompisar i klassen, de har också dyslexi då? Ja. Så kan ni verkligen förstå hur den andra ser saker och ting. Och hur... Vad härligt det låter. Ja. Det är jättebra. Du, om det sitter några där hemma nu som också har dyslexi, vad skulle du vilja säga till dem? Alltså, man ska... Ta verkligen all den hjälp man får. För att även om man kanske känner sig liksom
annorlunda. Eller, men jag vill inte ha den här matteboken som är lättare för att jag vill ha den här som alla andra har. Om man tar den hjälpen så till slut kanske man kan ha den matteboken som alla andra har. Och liksom, ta hjälpen helt enkelt. Och kräv hjälp, för det är faktiskt lag på det att alla barn i skolan ska få lära sig. Och lära sig på det sättet som du kan lära dig på. Ja. Liksom. Vera, tack så mycket för att du var här. Tack. Supermysigt. Ja. Och lycka till då i din härliga skola. Hälsa alla från mig och från oss. Ja, det ska jag göra. Ja.